Det här är en video som visar hur man kan göra kurvanpassning med hjälp av Desmos. Och då har jag här i mitt vänstra fönster lite data. Och då tänker vi oss att vi har mätt hastigheter vid speciella tider. Så vi kan tänka oss att det här är tiden i sekunder till exempel. Och här har vi hastigheter i meter per sekund. Och nu vill jag se om de här värdena kan passa till en linjär funktion. Och det kan jag göra med hjälp av Desmos då. Så jag börjar med att bara kopiera de här. Och så ställer jag mig i Desmos här och så trycker jag sådär. Och då kan vi gå över och se hur det ser ut här. Och då ser du, då får jag en tabell här med x-värden. Och så får jag en annan tabell här med y-värden. Och då var det ju tid och det här var hastighet då. Men det här kallas de för xy, så vi kan behålla dem som xy så länge. Och då får jag också en graf här, de plockar ut dem i graffönstret. Och då ser vi att ja, de ser väl hyfsat ut som de ligger på en rät linje, men kanske inte helt perfekt. Men vi ser om vi kan ändå få till så vi får en rät linje som passar till dem där. Och då finns det ett verktyg för att göra det i Desmos. Och det går till så här. Då vill vi att vi ska ha en linjär funktion. Alltså y är lika med kx plus m. Och y nu, det är y 1. Så för att visa programmet att jag vill ta de där värdena. Så skriver jag y 1 här istället nu då. Det gör jag så där. Y1 och y1 lika med kx plus m. För att visa att jag vill anpassa någonting så använder jag istället det här, en proportionalitetssymbol. Så nu försöker jag hitta en funktion som är y ska vara någonting k gånger x, och x är värdena i den här tabellen nu då. K gånger x1 plus m. Nu ser ni att jag fick direkt en linje här som ser ut så här. Och den passar ju inte till alla punkterna. Men vad programmet försöker göra nu är att den försöker hitta en linje som passar till så många punkter som möjligt. Så den letar upp en linje där som har det minsta avståndet till punkterna som jag har matat in. Sammantaget. Så sammantaget har den här det minsta avståndet till de här punkterna. Och då ser vi att ja, i det här fallet då, så säger den att k ska vara 1,36 och m ska vara 0,86. Så funktionen som passar bäst här då, kan vi rita upp den också. Det skulle vara y lika med 1,36x plus 0,86. Och det är precis samma funktion som den redan har ritat som vi kan se. Sen kommer den ge oss lite andra värden här. De behöver inte bry oss så mycket om. Men det är vad de här talar om för oss är intressant att veta. Den talar om hur bra den här linjen faktiskt passar till mätvärdena som vi fick. Om den här koefficienten här, om den är exakt 1, då går linjen precis igenom alla punkterna. Då passar den perfekt. Är den 0 så passar den inte alls. Så allting mellan 0 och 1 kan den här värdet vara. Där 1 betyder att den passar perfekt och 0 betyder att den inte passar alls. Det kallar man för korrelationskoefficient. Så går det alltså till att anpassa en rät linje till mätdata i GeoGebra.